Jag ska försöka fatta mig kort. Hej alla igen. Och hej alla ni som sitter på andra ställen. Hej mamma. Och titta på det här. Jag heter alltså Amanda Mogensen och jag sitter i styrelsen och har ansvaret för vår kommunikation. Och anledningen till att jag är här och pratar idag, det är för att vi försöker ju att ha en gemensam strategi, vilket är en liten utmaning i ett helt ideellt organiserat parti. Och jag tänker ta tillfället i akt att också presentera alla vi som jobbar nationellt med kommunikation, så att ni som är från andra delar av landet i medlemsgrupper ute i andra städer kan ta kontakt med dem så att vi kan skapa lite mer samordning helt enkelt. Men då börjar jag. Ni får gärna avbryta mig. Jag ska försöka fatta mig kort och kommer ha ett ganska högt tempo. Så avbryt mig om jag börjar snurra iväg för snabbt. I tidigare val, det här är en liten resumé, vår valstrategi bygger lite på erfarenheter från tidigare val. Inte bara eftersom det är ett ganska nytt läge nu. Men i tidigare val så kan vi se tre saker. Sympatierna ökar för oss. Man vill ha feministiskt initiativ i riksdag och EU. Men antalet röster har minskat när det gäller riksdagsvalen. Vi gör en opinionsundersökning. Vi har gjort en opinionsundersökning i de två tidigare valen och sympatierna är tydligt att de ökar. Och nu ser vi ju någonting som, alltså det är ett feministiskt genombrott. Vi har så här stora och så här mycket har det inte varit någonsin, inte ens när vi startade. Anledningen som att vi har så mycket sympatisörer. Men att inte så många röstade på oss i senaste valet berodde på att regeringsfrågan var avgörande. Det är ett ok som vi nu nog slipper. Och det handlar om att när vi bildades och ställde upp i valet 2006, då var det socialdemokratisk regering. Och då var det många som ville ha kvar en socialdemokratisk regering för de ville inte ha den borgerliga regeringen. De röstade på vänster och gröna och det blev ändå en borgerlig regering. Sen i näst senaste valet då tänkte man i regeringsfrågan, blockpolitiken var oerhört cementerad, jag vet inte om ni minns, men då tänkte man att nej, nu vill vi byta regering och vi vill inte ha in Sverigedemokraterna, och så röstade man på oppositionspartierna och vad blev det? Jo, det blev Sverigedemokraterna kom in och en borgerlig regering blev kvar. Så vad vi säger nu är ju helt enkelt det att det behövs feminister i riksdagen och i EU-parlamentet oavsett vem som har majoritet i övrigt. Oj, fel håll. Vi har betydligt fler fått betydligt fler röster i EU-valet, vilket nu gör också att vi får valsedlar tryckta och distribuerade. De lärdomar vi har tagit med oss från de här valen, eller vår valrörelse tidigare, det är att vi måste ha en organisation där det helt enkelt bara är att köra och göra. Och det betyder att vi behöver ha en sammanhållen strategi där alla har mandat att göra det de vill och kan. Och det är därför jag är här då, för att mobilisera detta. Vi samordnar oss. Vi har en organisation som liksom samordnar aktivister. Och då vill jag passa på. Vi har haft en mediegrupp tidigare. Det finns inte längre. Utan nu har vi en ideell kommunikationsavdelning. Och då vill jag passa på att presentera den lite snabbt här. Så att ni alla vet vem de är. Jag är då kommunikationsansvarig. Och ansvarig för valkampanjen och det övergripande samordningen. Sen har vi Sandra Bergman. Hon sitter också i styrelsen och är pressansvarig. Vi har en pressgrupp som Sandra då leder som består av Frida Ferlin och Ylva Wellin. Ursäkta mig, det är våra pressekreterare.
Sen har vi Maria Stark som är vår digitala strateg. Och involverad, allting som har med webb och sociala medier och sånt är det hon som är ansvarig för. Och vi har Miranda som är kampanjledare som jobbar med vår nationella kampanj. Sen är Linn Alenius där. Hon är projektledare för de nationella kampanjdagarna som vi har. Återkommer till det, men viktig person för er som är, liksom representerar eller har koll på vilka medlemsgrupper som är här och så och tar kontakt med henne. Var är Jennifer? Där är Jennifer. Jennifer är evenemangsansvarig. Hon är också samordnare för alla kandidater. Så våra kandidater, man kan höra av sig till henne så hjälper hon till och liksom, får ihop oss och vem man ska kontakta och vilka frågor som är aktuella och så. Är det så pinsamt nu att jag har glömt någon som är här, som är på kommunikationsavdelningen? Gud vad skönt. Vi är flera, men alla är inte här. Jo, men Jonas är också här. Jonas är också med. Han är ju i valberedningen. Han sitter ju också i valberedningen. Jonas är bland annat ansvarig för vår valskiva. Ja, och det är bara att ta kontakt med oss. Ja, det var det. Lärdomar är vi på. Vi ska samordna oss. Tanken är nu att man kan höra av sig till oss och så samordnar vi allting som händer. Så det är bra att vi hör av oss mycket till varandra. Så hör av er. Inriktning. Vi ska hålla ihop kampanjen. Jag kommer dra huvudpunkterna av vår kampanj. Och det handlar om att vi kör samma kampanj i EU-valet och riksdagsvalet. Inte i sakfrågor utan i strategin. Vi har en valkampanj helt enkelt. Prioritering, och där har vi prioriterat de målgrupperna som vill eller vi tycker bör vara med. Det betyder att vi pratar inte med dem som står längst ifrån oss, utan vi pratar med dem som står närmast oss i politiskt ställningstagande. Här är det är konstig färg, det är lite gult, men här är lite så här hur våra tidigare valkampanjer har sett ut. Ja, vad är vår strategi? Strategin är att vi utmanar, inte bara genom vår politik utan också utifrån vår organisering, den feministiska dimensionen som vi för in i politiken. Här är de ledorden som ska styra eller som styr vår valkampanj. Alltså, man vill gärna, jag tycker jag har bordet i magen här, vänta. Den ska vara fiffig. Den ska vara engagerad i motsats till etablerad. Det betyder att det är bara att köra och göra. Har man en bra idé så kör man på den. Liksom. Den ska vara inbjudande. Vi ska ha tonfall och tonläge som är inbjudande. Och den ska vara visionär. Det vill säga vi satsar på de visionära ideologiska frågorna och inte på sakpolitiken i strategin. Vi har samma kampanj i båda valen som bygger på tre punkter. Vi utmanar, vi är rasisternas främsta motståndare och vi är många. Vi utmanar, det behövs feminister inte bara i maktens korridorer utan i maktens rum. Det är den feministiska rörelsen som faktiskt vill ta plats i maktens rum. Det var därför vi en gång bildades och nu händer det. Vi rasisternas främsta motståndare, det är det här Gudrun pratade om. Vi är modiga, vi går in på mandatet att alla människor lika värda. Det är det som vi har mandat för att sitta i parlamenten. Vi är många. Var med, nu händer det, nu skriver vi historia. Det är grundpelaren i vår valstrategi. Vi kommer föra ett samtal kan man säga i valrörelsen om detta. Och här vill jag då lägga till vikten av att vi lever som vi lär. Det handlar om framför allt vi som sitter i styrelsen men också ni
som blir valda till kandidater. Det handlar om ni som är kandidater ute i landet och sitter i styrelser i olika lokalavdelningar. Det är så här att vad vi än gör nu så representerar vi FI. Och det vi säger och gör ska bygga på våra värderingar. Och det betyder att vi ska kommunicera på ett sånt sätt så att vi kan stå för det. Vi ska ha tonfall som är att vi representerar FI. Och detta gäller då i sociala medier. Vilket är viktigt. Allt det vi gör, ju mer vi växer och ju mer framgångsrika vi är. Och när vi kommer in i riksdag och EU-parlamentet sen så kommer vi bli mer och mer granskade också. Så det är väldigt viktigt att vi tar med oss det. Ja, sociala medier, där är vårt fokus för vår valkampanj. Av det enkla skälet att det kostar inga pengar. Och vi är väldigt många där och är väldigt duktiga. Tack Maria och alla ni andra också. Vi ska vara på stan, vi ska göra aktiviteter på stan, vi måste synas på stan och koppla det då till sociala medier. Vi har våra home parties, alla tre talespersonerna är ute, fullbokade nu, så att det handlar om att vi kan sprida det här. Ni vet vad home parties är? Man är mer än 25, kan man få ihop mer än 25 personer så kommer en representant från FI och berättar om vad vi vill. Och det konceptet kommer vi försöka köra även i alla som kandiderar till EU och riksdag. Och även lokalt. Man bjuder hem sig till folk helt enkelt som är intresserade. Ja? Det funkar även när vi bara är 15. Det funkar även om man är 15. Behöver inte vara 25. Etablerade nyhetsmedier, där är det också viktigt att finnas. Och genom de här aktiviteterna vi gör så kommer vi att komma in där. Vårt nyhetsvärde ökar i takt med att vi blir fler och fler. Utvald fackpress, där kommer vi också prioritera. Det är inte så mycket, vi har inte så mycket pengar till annonsering och så, men ska vi köra på det så blir det någonstans där. Ja, här är lite så här inspiration. Jag vet inte om ni ser så bra där, men det är lite inspiration till vad man kan göra på stan och sprida i sociala medier och sådär. Ni ser det rosa, fiffigt, visionärt, inbjudande, engagerat, eller hur? Ja, vad kan vi göra då som är viktigt för oss alla och som vi behöver prata med alla om att göra? Till exempel nu här. Var aktiva i sociala medier, tagga och pinga FI, visa att vi är här. Vi får mer och mer, vi får liksom, det är en, vad ska man säga, effektiv spin-off-effekt på det också. För att då börjar man synas mer och mer på något tekniskt sätt i Facebook och sådär. Ju fler som tycker om, så gilla. Vi kommer att göra medlemsvärvningsaktiviteter. Där har vi den här, vårt usla erbjudande som vi kommer köra hela året. Det finns information på webben om det, om man vill göra det. Det finns många roliga aktiviteter man kan göra kring det. Valkampanjsaktiviteter. Vi kommer lansera en kampanjsajt och jag kommer in på det lite mer sen. Det är viktigt att lokalt eller överhuvudtaget om man är involverad i någonting att man anmäler det till kalendariet så att vi har en hel blick över vad som pågår. Det är också där vi kan se på ideella kommunikationsavdelningen var det planeras grejer och kan kanske ta kontakt med er och hjälpa med pressmeddelanden och sånt. Större aktiviteter, meddela gärna oss om det. Och då är det bra att mejla till press@feministisinitiativ.se. Man kan också ringa presstelefonen 0706 100191. Det finns på webben också. Men ring och berätta om ni gör något och vill ha hjälp med att skicka ut pressmeddelanden och så. Man kan meddela feministiskt perspektiv också. De har bett om att finnas med. De vill gärna hålla koll på oss och veta vad vi gör. Sen kommer vi att ha 4 kampanjdagar. Nationella kampanjdagar. Och det har vi aldrig gjort tidigare i FI. Att vi har samordnat oss på det här sättet. Vi tänker oss ha
nationella kampanjdagar där vi har en idé om vad man kan göra och som då behöver göras av alla medlemsgrupper ute i landet. Och vi kommer börja ta kontakt med er om detta nu. Linn och Jennifer, reser upp. Tack. Om ni kommer från någon lokal, vad kallar det? Medlemsgrupp i landet, så ta kontakt idag med Jennifer och Linn för att få lite information och lite inspiration utan att säga för mycket kring vad vi ska göra här den här första kampanjnatten den 27 april. Vi behöver kontakt, vi behöver etablera de kontakterna. Så ta kontakt med dem och även om ni, ja, gör det. Om ni kommer någonstans ifrån, som inte i Stockholm. Ja, ni ser datumen. 27 april är den kampanjnatt. En månad innan valet. Den 28 så lanserar vi vår kampanjsajt. Vi ska alltså göra massa roliga grejer som vi har tänkt oss. Bys. Den 24 maj, det är dagen innan valet, då ska vi också ha nationell kampanjdag. 10 augusti startar vår riksdagsvalrörelse. Och 7 september är det en vecka innan valet. Då ska vi också ut och hitta på roliga grejer. Här har ni Linn och Jennifers mejladresser. Vad sa du? Ja. Och valturnén startar då också. 28. Här är andra viktiga händelser. Vi ska ju fira det feministiska genombrottet med tårta. Och det kommer att göras här i Stockholm. Men det är jätteroligt om fler vill vara med på det ute i landet. Så om det är någon här eller någon som tittar på oss via webben. Så hör av er till Jennifer om detta så får ni mer information. Vi kommer också, som vi kommer till imorgon, rösta fram förslag på frågor som vi kan gå ut och göra en öppen omröstning kring vilka frågor vi ska driva i EU-valrörelsen. Och detta kommer vi göra riksdagsvalrörelsen. Och detta kommer vi att göra på något digitalt sätt under mars. Framförallt, för sen april kommer vi ju in i EU-valrörelsen så vi inte blandar ihop allting. Men det kommer hända då och det är också jättebra att man sprider det i sociala medier. Lansering av valskiva planerad till april än så länge. Lite oklart men det kommer bli skithäftigt. Lansering av valkampanjswebben var vi inne på 28. Den är till för oss för att mobilisera och för att sprida våra fiffiga och rosa och visionära och inbjudande aktiviteter till varandra. Så där är den är väldigt interaktiv. Så där ska man helt enkelt gå in och se vad roligt som händer och få lust att vara med. Valturnéstarten 28 eller 27 april. Valdagen är 25 maj. Nordiskt forum, där kommer vi vara. Det är den nordiska kvinnorörelsen som har ett jättestort forum i Malmö. Där kommer vi att ha vår val. Där kommer styrelsen fatta beslut om valplattformen till riksdagen utifrån de punkterna då som vi har röstat om i morgon och kommer rösta i en öppen omröstning om sen. Vi kommer också hitta på roliga saker där då. Sen är det Almedalen i juli. Det är Jennifer igen som ni ska ta kontakt med om ni vill vara med och åka dit. Vi hoppas att vi blir många. Där har vi ju utsett alla partier har varsin dag där. Och vi har ju ingen eftersom vi inte sitter i riksdagen än. Men vi har utsett tisdagen den 1 juli till vår dag. Vilket råkar sammanfalla med Sverigedemokraternas dag. Och vi har hyrt en ruin där vi kommer ha en stor antirasistisk och feministisk fest som råkar sammanfalla med när Sverigedemokraternas partiledare talar i Almedalen. Så man kan välja om man vill festa med feministerna eller lyssna på rasisterna.
Stockholm Pride, det finns Pride, massa Pride ute i landet också. Ute i landet, jag gillar inte det uttrycket, varför säger jag det hela tiden? Prata med Jennifer om det, så kan vi försöka samordna det också och hitta en gemensam inriktning så att vi säger samma sak på alla ställen. Valturnéstarten för talespersonerna 4 augusti. Valupptakt på Rival 10 augusti. Evenemangsansvarig Jennifer, om ni har förslag på någonting där. Vi har fått av vår donator Benny Andersson har vi fått låna Rival. Och sen är det valdagen och sen behöver vi liksom inte samordna aktivister utan sen kan vi anställa ett helt kansli. Det var ett rasande tempo. Här är det någon som vill säga något. Ja? Skärtorsdagen, här kommer det från Margareta, vi har skärtorsdagen som egen dag. Det är bra, när infaller den? Det är innan vi har startat kampanjwebben. Men kontakta oss så hjälper vi till att sprida i sociala medier vad ni gör om inte någon annan hänger på. 17 april. Är det någon som har något mer att säga? Jag vill då också säga så här att ni kan när som helst ringa mig eller mejla mig. Ni hittar mina kontaktuppgifter på webben. Och det är verkligen så, hör av er om ni undrar något. Jag har ganska bra koll på hur liksom den nationella samordningen. Men jag behöver mycket mer koll på vad som händer mer i FI. Så att jag hör av er. I West Pride kommer vi finnas med. Tack. Nej, Linn. Ja. Ja. Alla kommer få alla alltså jo, det var det jag försökt säga innan, det var bra att du vill att jag förtydligar mig. Ta kontakt med alltså kommer ni från ett annat ställe än Stockholm för där har vi kontakt. Men kommer ni från ett annat ställe så kontakta Linn och Jennifer, kommer ni stå någonstans? Ja, vi kommer stå utanför den dörren till vänster här från scenen. Sätt. Utanför den dörren så ska ni få en burk färg och lite information. Tack än en gång, nu är det lunch. Tack så jättemycket, Amanda.